Jag heter Linda och jag står just nu mitt i en flytt av det här huset på 200 kvadratmeter för att jag har bestämt mig för att jag ska flytta in i min egen byggda campervan. Och det här gör jag för att jag har skilt mig och jag har också sagt upp mig från jobbet efter 17 år som tv-producent. Allt vad jag har nu kommer jag satsa på en lampa som jag har tagit fram. Jag bara tänker så här, men hur... hur svårt kan det vara? Jag får väl lära mig. I den här bilen har jag varit som mest lycklig i livet. Jag byggde den här bilen för 3 år sedan och har sedan dess då semestrat. Max så här, 2 veckor åt gången. Men den tiden har varit bara så här, jag har känt att det händer någonting med mig då. Att jag bara blir helt harmonisk och genuint lycklig. Det är som att det låter så konstigt, men jag tror att den här bilen kommer att hjälpa mig att må mycket, mycket bättre faktiskt. Jag känner bara när jag står här, bara hur det händer någonting i energin som kommer ut härifrån. Så i min skilsmässa så kände jag ganska snart att så här, fuck it, jag kommer att flytta in i divan på heltid och försöka läka faktiskt, att bli hel igen. Och det må vara drastiskt också att jag också i den här livsomvändningen som jag nu gör, säga upp sig och flytta in i den här och fylla 50 i november och hoppas på det bästa. Men jag känner hela min själ att det här är någonting som jag måste göra. Det skulle vara svinkul om ni ägde mig på det här. Vi ska ju också bygga om den här campen så att den blir mer anpassad för att bo hela året i. Jag har ju bara som sagt semestrat i den tidigare. Allt det här är egentligen bara som en stor säng med lite förvaring här under. Det behöver inte jag längre, utan jag vill få en enklare förvaring så att man så här lådor som man ser och kan dra ut, och jag vill ha så att man kan hänga kläder. Och sen så vill jag ha en liftsäng som är här som blir som sovrummet, för även om det är ett litet utrymme så behöver man byta miljö. Så att så här, om jag sitter så här, då blir loungen väldigt mycket mindre. Då kanske man får plats med 2 stycken gäster här och så sitter en där. Jag vill ha 3 vänner på besök och äta middag. Det tror jag är toppen, och jag kan ändå sitta liksom luta mig här. Jag älskar att hänga i den här loungen. Så här, det här lilla, det är faktiskt det enda jag behöver. Jag behöver inte ha allt det här, utan jag behöver också ha förvaring. Så det tror jag blir toppen. Golvet ska jag slita ut och sen försöka mig på att lägga ett klickgolv. Jag har aldrig gjort det innan. Men hur svårt kan det vara? Hur svårt kan det vara? Ingen aning. Men får vi testa. Och går det inte så går det inte. Eller så får man ställa möbler eller något annat på det. Det är bara en liten yta. Det är huvudsaken att det här ser bra ut. Det viktigaste, tror jag faktiskt, för att fixa att bo i den här året om, så behöver jag sätta in en toalett och jag behöver ha en dusch. Då är jag helt oberoende och behöver inte liksom åka hem till vänner och bekanta för att duscha och sådana grejer, för då tror inte jag att jag kommer palla, utan jag behöver ha allting i min camper. Här tänker jag att jag bygger toalett och dusch så att det blir som liksom ett eget utrymme för det, som kommer kanske ta ganska mycket plats, men gud vad skönt att kunna ha det här inne. Går man ner från sängen på natten, hoppar ner där och in på toa, hallå, hur härligt som helst. Det ser jag fram emot jättemycket. Och det viktigaste, safety first. Det här är förarhytten och jag kommer inte kunna ha det här lilla hålet längre, utan jag kommer att skära ut så att jag faktiskt kan ta mig härifrån och in till förarhytten om jag känner att det händer någonting på utsidan som känns otäckt. Så att då behöver jag inte gå ut för att gå in och köra iväg. Utan då kan jag bara hoppa in där och dra helt enkelt. Hur kul! Då ska vi se hur jag har det här nere i källaren med alla grejer. Det är ju helt otroligt hur mycket saker man har i ett stort hus. Jag använder ju inte en bråkdel av det här som man ska packa ner. Och sen så flyttar man till nästa ställe och så här. Det är nog rätt nyttigt det här ändå. Att packa ner sitt liv i lådor för att sen bara fatta vad man behöver egentligen. Här, nu har jag liksom plockat ner hela dressingrummet som var helt packat med kläder och grejer. Och i min första sortering
Så fick jag ihop 5 lådor. Det är faktiskt inte helt... Jag är faktiskt ganska stolt över mig själv. Men sen har jag ju en hel del kläder som jag vet att jag inte kommer kunna få plats med i campen. Det, så är det. Men det här, den här väskan här och Claes Olsson, alltså det som ligger här i en salig röra, det ska jag försöka mig på att göra en till sortering. Men vet ni vad, jag pallar inte att göra det nu för att jag tror att jag kommer ångra mig. Alltså så här, att låsa in alla sina kläder som man så här är van vid att ha är det första man gör och så här, eller så är det fan det jag ska göra kanske. Nej, det gör jag inte. Utan nu, så här då. Jag kanske gör någon sortering sen. Pälsen. Alltså, det är klart att jag inte kommer ha en päls i campen som hänger. Eller? Nej, det tror jag inte. Så att jag har ju en hel del kvar att göra. Det här ska jag inte ha. Det här är gardinerna som jag faktiskt inte heller tror att jag ska ha nu när jag ska göra om campen. Så att, men jag tar med mig det. Ja, det gör, för det kan vara varmt med gardiner innan jag köper nya. Det här är inte kläder. Va? Gud vad härligt. Det här är andra viktiga saker. Jätteviktiga saker. Nej, men vet ni vad, jag tror alltså så här, det går inte att sortera så här nu. Det gör faktiskt inte det. Jag måste få ta det här i lugn och ro. Och sen packa in när jag har förvaringen klar. Då vet jag ju, och så kan jag liksom ställa av i förråd efter det innan jag drar iväg liksom. Men nu kommer flyttlasset och flyttkillarna som ska hjälpa mig att flytta i övermorgon, så att jag har idag och så har jag imorgon på mig att packa ihop allt vi har, och då har jag inte börjat med vinden. Vi kan gå upp och kolla här faktiskt. Här står det gamla kartonger som jag flyttade från mitt förra ställe till huset. Du vet hur det är. Man flyttar från ett ställe och sen tar man med sig vinden och källaren. Och sen så flyttar man in det i den nya vinden och källaren. På ett sätt ganska konstigt företeelse. Det här är ju ändå saker som man så här. Jag använder typ inte detta. Eller ja, alltså snorkling, det måste man ju, snorkla måste man ju. Jag vill egentligen lära mig att dyka, men jag vet inte, det kanske jag är för rädd för, men snorkling är så här, det är precis rätt nivå för mig, tror jag. Och vara precis lite i strandkanten och, ja men det här måste jag ta med mig. Och det kan ju inte räknas som så här, att man tar med sig bohag, det är ju en aktivitet. Man räknar ju inte en baddräkt som kläder, så, eller hur? Flipp-flopp, vilken himla tur att jag såg den här lådan. Alltså, vita flipp-flopp, svarta flipp-flopp. Det är alltid bra, så. Bruna flipp-flopp som bara är så här när man ska gå på stranden, typ. När man inte vill ha badskor. Det har jag väl här också. Bra! Gud, när man snorklar. Så! Nej, jag vågar inte titta på det här, för att då är jag rädd att jag kanske tar med mig mer än vad jag... Men det här är ju ingenting som jag behöver göra, för det är ju också, det är ju miljötänk och allting. Man inte köpa nytt hela tiden, utan man tar det man har. Och sen så, men som sagt, inte titta för mycket i saker som... Nej. Nej. Har jag inte saknat lite så kommer jag absolut inte att sakna det nu heller. Idag går flyttlasset ifrån huset och så ska jag ta med mig alla de grejerna som jag inte har lyckats sortera ut ordentligt, fylla campen och sen dra mot det första anhalten, och det är till Lilla Edet. Det är där jag växte upp och det är där mina syrror bor, så det känns jätteskönt att få komma hem som en första anhalt. Och det är också där vi kommer se till att lampan blir så bra som möjligt. Prototypen kommer här nu vilken dag som helst och jag är så spänd på den. Och vi kommer att vara väldigt, väldigt picky, för att det här kommer att bli den världens bästa lampa innan vi släpper den. För att det känns så viktigt. Och när det är klart, när campen är klar byggd och när lampan är på marknaden, då kommer jag att dra mig tillbaka. Jag kommer att åka till Marbella faktiskt, jag har aldrig varit där, men jag tror att det kanske är ett ställe där jag börjar i alla fall och tänker att ja, här kanske man kan bo, jag har ingen aning. Just nu så känns det som att Marbella är platsen för, det är målbilden, när jag är där då är allt annat klart. Så att, ja, nej men det är lite så här. Men nu så kör vi och så fyller vi den här bilen, sen drar vi.
fullt, va? Det är det. Och det syns. Jag ska bara få plats att bo här. Oh ja! Att jag ska ångra mig och att jag bara säger, men gud vad har jag gjort? Men vad heter det? Oh, det är bara så jobbigt just nu. Ja, det kommer att bli Can't.